Välkommen till Så fungerar och närmare bestämt Så fungerar antivirus. Ja, det stämmer. Nu ska vi ta tag i en fråga som brukar bli en riktigt het potatis i forumet. Vi ska prata om hur dagens antivirusprogram fungerar och varför de behövs på Windows-plattformen. I det här avsnittet kommer vi uteslutande att fokusera på Windows-plattformen och vi producerar avsnittet i samarbete med ESET, vilket jag kommer återkomma till alldeles strax. I det här avsnittet tänkte jag börja med att ge min syn på hela den här frågan och därefter åker vi upp och träffar ESETs säkerhetsexpert Anders Nilsson så att han kan berätta hur dagens antivirusprogram fungerar och detekterar skadliga program. Sen så avslutar vi med att prata lite allmänt om val av antivirus. Men först av allt tänker jag sluta kalla det antivirus, för antivirus för tankarna till någonting som är helt passé. Traditionella antivirus, de existerar inte längre, utan idag så skulle jag hellre vilja att vi kallar den mjukvaran som många fortfarande kallar antivirus, inklusive antivirustillverkarna, för klientskydd. Vi bör kalla det klientskydd istället, för det är mer vad det är. Virus är ju i sig bara en typ av skadeprogram, även om det har blivit lite av en paraplyterm för alla möjliga typer av skadeprogram. Men egentligen så är det en typ av skadeprogram och kanske inte heller nödvändigtvis den typen av skadeprogram som vi ska skydda oss mot idag. Idag är det betydligt mer relevant att skydda oss mot till exempel maskar, alltså istället för att ett skadeprogram som ett virus infekterar en annan fil och sprids därigenom, så kan en mask sprida sig själv. Eller trojaner, program som är skadliga och som vi infekterar oss själva med, lite som den trojanska hästen gjorde i Iliaden eller Odysseen, vilken av de där två böckerna det nu var. Så vi kallar det nu istället klientskydd och vi kan konstatera att klientskydden, de har utvecklats mycket med tiden och det är inte så konstigt, för skadeprogrammen har också utvecklats mycket med tiden. Man brukar säga att vi har haft tre generationer av skadeprogram. Den första generationens skadeprogram, den syftade egentligen bara till att påkalla uppmärksamhet och visa vad som var teoretiskt möjligt att göra ifall någon skulle vilja sprida skadlig kod. Det första klassiska viruset, det spreds till Apple II-datorer och om en dator blev infekterad med det, då gjorde det någonting jättehemskt. Det visade en dikt. Inte värre än så. Det första viruset som spreds till DOS-datorer, det hette Brain, och i det så fanns till och med skaparnas kontaktuppgifter med ifall det skulle bli något problem. De första virusen, de var inte farliga, men sen kom den generationens skadeprogram som vi idag i mångt och mycket fortfarande förknippar med virus, även om det är lite felaktigt. Vi pratar nu om generationen av skadeprogram som syftade till att förstöra för användaren. Vi har till exempel det klassiska kasinoviruset som lät datorns ägare spela ett litet kasinospel. Ifall han eller hon lyckades få tre i rad av samma sak, då fick han eller hon behålla sina filer, annars försvann filerna. Ganska tråkigt att bli infekterat med. En klassisk mask som jag tror att många i forumet minns, det är Sasser. Sasser infekterade Windows 2000 och Windows XP-datorer och gjorde att datorn startade upp. Och då dök upp en dialogruta som sa: vi kommer starta om din dator om 60 sekunder. Och sen efter 60 sekunder så startade datorn om. Och så höll det på i all oändlighet. Riktigt otrevligt. Men den här generationens skadeprogram, den gjorde egentligen inte mer än att förstöra för användarna. Det var inte mer den gjorde. Den generation vi har idag, den är helt annan. Idag handlar skadeprogram om en enda sak. Och det är att tjäna pengar. Skadlig kod är idag en miljardindustri. Och de som utvecklar skadliga program, de vill ha valuta för sitt jobb. Och de vill tjäna pengar. Och det kan de göra på många olika sätt. Vissa av sätten är synliga. Andra av sätten är osynliga. Exempel på ett synligt sätt som de kan tjäna pengar, det är genom utpressningstrojaner. Det är när vi blir infekterade av en trojan som krypterar våra filer och slänger upp en dialogruta som säger: hej, vi har krypterat alla dina filer och om du vill få tillbaka dem så behöver du betala si och så här många bitcoin. Väldigt tråkigt att bli infekterad med, framförallt om man inte har backup. Nu vet jag ju att det är en helt otänkbar tanke för den här seriens målgrupp att inte ha backup. Det är klart att alla har det.
Men om det skulle vara så att någon annan drabbas av det så är det väldigt tråkigt. Ett annat sätt som inte syns lika tydligt, eller syns överhuvudtaget skulle jag kanske snarare säga, det är ifall man blir infekterad av ett spionprogram. Ett spionprogram som ligger i bakgrunden och väntar på att vi ska knappa in ett kreditkortsnummer så att de kan stjäla det. Eller banktrojaner. Trojaner som infekterar datorn och sen egentligen bara styr om alla banktransaktioner så att mottagaren som vi ser på skärmen inte är mottagaren som vi betalar till i själva verket. Det finns fler sätt också. Vi har till exempel cryptojacking-program. Det är program som infekterar vår dator för att utvinna kryptovalutor. Det var framförallt populärt under kryptovalutaboomen under slutet av 2017. Vi har annonsnätverk, alltså kapade annonsnätverk. Det är egentligen om vi blir infekterad med en trojan till exempel som byter ut vilka annonser som visas så att det inte är den som driver webbsidan som får betalt för annonsvisningarna utan istället den som ligger bakom det skadliga programmet. Och sen har vi såklart botnätverk också när vi får våra datorer infekterade och låter dem bli del av botnätverk som de som har gjort det skadliga programmet sen kan sälja för att utföra överbelastningsattacker och liknande. Inte heller något som är direkt trevligt att en dator blir del av utan att man märker det. Och gemensamt för alla de här sakerna som jag nämnde efter utpressningstrojanerna, det är just att de inte märks. Ett klassiskt exempel som jag brukar få höra när frågan diskuteras om huruvida man behöver ett klientskydd eller inte, det är att om man bara har koll på vad som sker i aktivitetshanteraren så behöver man inte det. Det stämmer inte. Man skulle möjligtvis kunna detektera den gamla typen av skadeprogram som syftar till att förstöra för användaren, men dagens skadeprogram som syftar till att tjäna pengar, de är gjorda för att de inte ska märkas och de maskerar sig. De visar sig inte tydligt i aktivitetshanteraren. Utan de maskerar sig på något sätt, till exempel genom det som kallas rootkits, någonting som infekterar operativsystemet på så djup nivå att det kan ändra vad det är vi ser. Så det kan vi inte uppmärksamma. Vi skulle möjligtvis kunna se ifall vår dator används för att utvinna kryptovalutor för att den då belastas väldigt tungt, eller ifall vår dator är med i en överbelastningsattack, då skulle vi kunna se det på nätverkstrafiken. Men det är svårt att upptäcka och det argumentet håller inte. Idag måste vi ha ett klientskydd. Och den huvudsakliga anledningen till att jag säger det är att vi behöver ha någonting som kan upptäcka om vi har någonting som beter sig annorlunda, felaktigt och i så fall analysera det och hjälper oss att detektera skadeprogram och sen ta bort skadeprogrammen också ifall vi väl har blivit drabbade. Och drabbade kan vi bli på väldigt många sätt. Det handlar inte längre bara om att vi inte ska klicka på länkar eller öppna mejlbilagor. Vi kan bli infekterade bara av att vi besöker en webbplats med en webbläsare som har en okänd säkerhetsbrist eller inte är uppdaterad eller har ett tilläggsprogram som inte är uppdaterat. Då kan vi drabbas av en infektion bara av att vi går in till en webbsida som är infekterad eller visar annonser från ett infekterat annonsnätverk. Så vi måste ha någonting som hjälper oss att hålla koll på vad som sker på vår dator och detektera de här konstiga sakerna som möjligtvis skulle kunna vara skadeprogram. Och det yppersta beviset på att det behövs på alla Windows-datorer, det är ju faktum att Microsoft sedan Windows 8 skickar med sitt klientskydd, Windows Defender, förinstallerat. Och precis som vi idag inte skulle kunna tänka oss att köra en Windows-dator utan att ha brandväggen aktiverad, för då blir vi direkt bitna av Sasser till exempel som jag pratade om tidigare, fast en nyare version, så kan vi inte heller köra en Windows-dator utan att ha ett klientskydd på den som kan detektera skadliga program. Men det här kommer ju av att dagens skadeprogram och de tillhörande klientskydden har utvecklats väldigt mycket. Och de som säger att det inte behövs misstänker jag lever kvar i den gamla tiden där ett klientskydd egentligen bara var ett antivirus som kollade ifall en fil var ett virus eller inte. Det har hänt mycket på den fronten och för att få lite insikt direkt i branschen så åkte jag upp till ESET i Kungälv och träffade Anders Nilsson. Jag sitter här med ESETs IT-säkerhetsexpert Anders Nilsson. Tack så mycket för att du tar dig tid att prata med oss. Ja, tack själv. Jag funderar mycket på det här med hur ett klientskydd idag
kan detektera skadeprogram. För den här klassiska metoden där man jämför en fil med en signatur, den håller ju liksom inte när vi får miljontals nya skadeprogram varenda dag. Nej, utan just det här, signaturer brukar jag säga, det har varit dött sedan 90-talet. Mm. Däremot så använder vi till exempel något som heter DNA-signaturer. Så att istället för att titta på koden eller titta på en checksumma så kollar vi på vad den gör. Att den har en viss funktion och kör vissa funktioner i en viss ordning. Men hur kan ni göra det utan att faktiskt exekvera filen och köra den? Det vi gör då, vi har ju två sätt. Antingen så laddar vi upp den i molnet och kör den på riktigt i en sandlåda. Mm. Eller så emulerar vi koden så att vi kör den inte på din dator, men vi emulerar och ser vad den skulle ha gjort om den hade fått köras. Ja, nu sa du molnet. Och då vet jag att det är många som drar öronen åt sig. Laddar ESETs klientskydd upp mina filer till ett moln? Jag förstår att du blir orolig. Man kan välja att göra det. Det som händer då är att du laddar den upp program, kör bara filer, DLL-filer som vi inte har sett förut. Kör dem i molnet och se vad som händer. Okej. Okay. Men mina dokument, mina bilder, mina PowerPoint-presentationer? Ja. Bilder rör vi aldrig överhuvudtaget. Mm. Du kan välja att aktivera dokument, det är inaktivt som standard. Mm. Och då kör vi i molnet de som verkar vara antingen innehåller någon skadlig kod av någon anledning, eller typ utnyttja en sårbarhet, eller de som har makro. Ja. Och det är på det sättet som ni då upptäcker på beteendet att det här Word-dokumentet gör mer än vad det bara borde behöva göra. Mm. Om vi kollar på ett av de största hoten som vi såg under 2018 och 2017 också för den delen. Egentligen alla typer av crypto-malware där man får sina filer utpressningskrypterade och måste betala en lösensumma för att få tillbaka dem. Hur kan ni skydda era kunder mot sådana? Det vi gör då först och främst är att vi känner igen det som skadlig kod oftast. Men vi ser även ett beteendet att den här till exempel öppnar en bild, ändrar i den och så är det ingen bild längre. Och det flaggar vi på live när det körs ifall vi inte har hittat koden innan. Men det stämmer ju också in på ett krypteringsprogram som VeraCrypt eller någonting annat om jag själv vill kryptera mina filer. Ja, så en stor del av det här är faktiskt att vitlista vilka processer som får kryptera eller packa dina filer. Okej, okay, så de är okej, okay. Okay. Ja, men inget så annat. Ja. Hur är det med spionprogram? Alltså, om jag har fått min dator infekterad med ett spionprogram som ligger där och sniffar och väntar på att jag ska trycka in ett kreditkortsnummer eller något sånt. Hur kan ni detektera det? Alltså, ofta så hittar vi det koden när det ligger i minnet. Så att vi ser att den här processen försöker till exempel avlyssna tangentbordet eller någonting sånt. Men sen så ser vi även på till exempel nätverkstrafiken att den gör någonting. Sen så har vi ju då rootkits som borde vara i princip helt omöjliga att detektera i och med att de är gjorda för att inte kunna detekteras. Hur gör ni för att hitta någonting som har infekterat systemet på en så djup nivå? Rootkits är väldigt, väldigt svåra att upptäcka. Mm. Det man gör är att man försöker hitta till exempel artefakter i minnet eller se att till exempel en Windows-funktion pekar där den inte ska. Mm. Sen så finns det även UEFI-rootkits som är ännu svårare att upptäcka på det. Har vi haft några konkreta exempel på faktiska UEFI-rootkits som har florerat? Ja, det har vi. Ett exempel som vi upptäckte var det finns en funktion i vissa BIOS där du kan hitta en dator som är borttappad. Och då är det en BIOS-funktion i samband med Windows som gör att även fast du tar ur hårddisken så har den här möjligheten att installera det här programmet för att hitta den sårbara datorn eller den stulna datorn när du har bytt hårddisk, så den installerar det i Windows. Och då hittade vi en variant av det här UEFI-rootkittet och det enda de hade gjort var att byta ut ett enda tecken i domänadressen som den hämtade koden ifrån. Så fick den bakdörr i datorn, även om du tog ur hårddisken och satte igen ny. Det är allvarligt. Men hur kunde ni upptäcka det i datorn? Vi var den första, och jag tror vi är den fortfarande enda, som skannar UEFI-kod efter konstiga saker och saker som vi inte känner igen. Fungerar det med alla moderkort eller är det bara vissa utvalda datormodeller som det är kompatibelt med? Jag tror att nu för tiden så funkar det på allihopa. I början så var det lite skakigare. Mm, okej. Okay. När ni väl har detekterat ett hot, ett exempel på ett skadligt program, vad gör ni då med den informationen? Det vi gör då först och främst är att vi släpper det till LiveGrid, vilket är vårt typ molnskydd. Mm. Vilket gör att alla som har ESET direkt skyddas mot det här. Delar ni någon sån här information med andra partners också? Ja, stora antivirusprogram har ju ett samarbete. Om vi hittar något hot som vi ser att det här sprids jättefort eller jättemycket, då delar vi med oss till andra antivirusföretag för att alla kunder ska vara säkra. Ja.
Och då har ni också någon sån här gemensam molntjänst för det, misstänker jag. Något liknande. Ja. Hur mycket förlitar sig era klientskydd idag på de här molntjänsterna? Alltså, får jag ett fullgott skydd ifall jag inte är uppkopplad mot internet överhuvudtaget? Du får ju ett snabbare skydd om du är uppkopplad. Mm. Det innebär då till exempel att vi kan blockera, säg en URL, mm. på en gång. Vi kan blockera den på en halv sekund från alla datorer. Ja. Medan vi kan inte göra det på samma sätt om vi behöver släppa det som en uppdatering. Nej. Utan det blir en liten fördröjning i skyddet om man inte är uppkopplad. Men kan jag ändå vara säker på att min dator är skyddad? Alltså om någon till exempel skulle komma med ett USB-minne som har en mask på sig, ja. Och koppla in det i min dator. Jag behöver inte vara uppkopplad mot internet för att få skyddet mot Nej, det. Nej, det behöver du inte göra. Vi har ju fortfarande vår emulering lokalt på datorn. Ja. Vi kollar i minnet vad processer gör, vilka processer som skriver till vilka processer och vad de gör. Så att du är fortfarande skyddad. Ja. Ökar prestandan om jag är uppkopplad mot molnet? Nej, det ska inte påverka någonting. Nej. Men just prestandan vet jag att är någonting som ni har jobbat väldigt hårt med. För om man kollar på de här antivirustestarsajterna så brukar ESET ranka bland de högsta eller till och med som den högsta när det kommer till just prestandan. Ja. Vad är det ni gör jämfört med konkurrenter som gör att ni alltid ligger så högt i prestandatesterna? Vi har ju alltid haft prestanda som en väldigt, väldigt viktig del av skyddet. Mm. Om man tycker att det blir något problem så ska du inte inaktivera skyddet på grund av prestanda. Då är det något som inte stämmer. Sen så utvecklar vi alla delar av skyddet själva. Vi har inte köpt upp något företag och bara byggt på deras antivirusmotor eller liknande, utan allting är utvecklat från grunden. Jag hörde kritik mot... Ja, jag behöver inte gå in på det, men jag förstod den undertonen där. Ja. Och om du skulle jämföra er klientskydd idag jämfört med hur det såg ut för 10 år sedan. Vad är de största förändringarna som har hänt där då? Vi har ju mycket mer till exempel automatiserad hantering av hot genom de här molnfunktionerna. Sen så har vi även kollat mycket mer till exempel på just flödet. Så istället för att bara titta på en fil eller titta på en webbsida så ser man, man får mer helhetsbild av att om du får ett mejl med en viss länk. Och sen så öppnar du den länken i webbläsaren. Webbläsaren startar Flash och Flash helt plötsligt kör en fil som visar sig som skadlig. Då ser man hela den här källan och hur den har tagit sig från olika punkter till varandra. Okay. Och kan använda det som både detektering och skydd. Jag förstår. Jättestort tack för att du tog dig till. Tack så mycket. När det gäller val av klientskydd, då finns det 3 parametrar som man brukar kolla på. Det är för det första hur pass god detektionsförmåga klientskyddet har. Sen är det hur pass mycket det falsklarmar, alltså varnar i onödan och skrämmer upp en helt felaktigt. Och sen också hur pass hög prestandapåverkan som klientskyddet har. De här 3 sakerna jämförs väldigt bra av flera olika hyfsat oberoende sajter på nätet. Jag tänker till exempel på Virus Bulletin, AV Test, AV Comparatives, och jag lägger med länkar till alla de här 3 sajterna som ni kan kolla där. För där kan man jämföra hur olika klientskydd presterar i förhållande till varandra. Det är inte alla klientskydd som är med i alla tester, men det är ändå en ganska bra bild på vilka klientskydd som presterar väl i vilka kategorier. Sen kan man självfallet också kolla på andra funktioner som kan finnas i specifika klientskydd. För vissa är till exempel föräldrakollen viktig, för andra är det viktigt att ha en bra support som man kan vända sig till. Men de sakerna brukar inte studeras av just Virus Bulletin, AV Test och AV Comparatives, utan där är det mer de mätbara sakerna som de kollar på. Dyk in där och se vad du själv tycker är viktigt och välj någonting där utifrån. Med det sagt så kan jag väl också bara uppmana alla till att ställa följdfrågor i forumet. Jättegärna vara med och delta med era egna erfarenheter. Så hoppas jag att vi kan få en fin och sansad diskussion i forumet om just antivirus, eller som jag hellre vill kalla det, klientskydd. Tack så mycket för att du har tittat.